Borslövs skola. Okej. Okay. Kämpa på i skolan. Okay. Vad heter Borslövs? Ja, klass 3 i Borslövs skola. Tjo, det är Doglito. Jag vill bara hälsa till klass 3 på Borslövs skola. Det är bara kämpa, ha motivation. Jag vet ibland det är tungt och jobbigt. Men kämpa med studierna. En dag så kommer studierna ge frukt. Så ge inte upp, var kämpa, var stark. Du måste ha din hjärna med. Träna bra, äta bra och sova gott. Det här är Dogge Dogge Lito till alla er i trean. Bam! Yeah. Här är mannen, grundaren, svensk hiphop. Yes, number one. Good. Tack så mycket.